What happened here? Come, let's show this for the camera. Bra timing för en punka. Hej. Ja, du är svensk så dig pratar vi svenska med. Patrik Johansson, vad har hänt här? Jag fick punka precis. Precis på målrakan. Jamen. Men snacka om flyten då, att en punka ska man väl få precis innan mål i så fall. Verkligen, verkligen. Helt otroligt. Vad, cyklar du på någonting eller vad var det som hände? Nej, det bara pös ut. Det kanske är friktionsvärme, du har cyklat så snabbt. Kanske, vi säger så. Du, hur har det här varit? Ja, det var min första. Det var roligt och jobbigt. Vilken del av din kropp är du inte kompis med just nu? Knäna. Knäna, ja. Och hur har vädret varit? Det har klagats på lite regn i Västergötland. Vi hade regn mellan Alltså det här är en fantastiskt vacker sjö, men det kanske bara varit mörkt mestadels. Ja, fram till Jönköping var det fint. Då var det ljust. Så att det var... Och hur var den resan? Jättesnabbt gick det och det var jättekul. Helt enkelt. Du, hur har ni cyklat? Det verkar som att ni är ganska många som cyklat tillsammans här. Vad har ni snackat om på vägen? Allt möjligt. Ja. Politik? Nej, men vad... Jag har ju träffat nya människor och vart de kommer ifrån, vad de håller på med, vad de jobbar med och hur länge de har cyklat och ja, sådär. Härligt, det är lite gemenskap när man är ute på rundan ändå. Oh ja, med jättemycket trevligt folk. Jag ska inte störa dig mer, du får ta hand om punkarna här, men det är ingen brådska med det. Kom i mål, vila, få din medalj. Välkommen hit. Tack, tack.